Hej och välkommen till en ny video på leksakskanalen. Idag är det andra delen av Scoops and Treats, den lilla glasscafén av Pledo. Och om ni vill se fler Pledo-spelsätt, titta in i videobeskrivning eller prenumerera vår kanal så missar ni inga videos. Och då börjar vi. Vi börjar med att göra en waffel. Så, färdig är den. Då får vi rulla ihop den till en strut. Då behöver vi lite glass såklart också. Börja med rosa leran. Och kallar det då för hallonglass kanske. Helt klart kan vi göra några fler ingredienser, gummibjörnar, ett litet hjärta eller någonting som är lite kringelformat.
Så, Scoops and Treats, våran liten klasscafé. Jag hade verkligen det väldigt roligt. Hoppas ni hade också det. Och titta in i våra andra videos, jag skulle bli jätteglad. Hej då!